ska spela en sång som heter Nothing Like the Love I Have For You. Och den är egentligen en sång om att jag blir förälskad i nästan alla jag ser. Jag tror alla gutar förstår väldigt gott vad jag sjunger om i den här sången. Och alla kåta lesbiska jäntor. Invecklad. Det var faktiskt en gång en lesbisk jänta varit väldigt sinte på mig när jag fortalte det här. Men hon fick inte med sig resten. Det var på en ganska bråkig fest. Jag skulle aldrig ha spelat där. Jag angrar. Men plötsligt så stod jag på scenen och prövde vara morsom och sa ja, den är lika alla kåta lesbiska jäntor. Och då såg jag damen liksom stereotypisk lesb med nästan sån selbuxa och kort hår och liksom så kikade styggt på mig. Och så sa jag, inte att du är lesbisk, men du är antagligen det. Alltså, tack. Och efter konserten så kom hon bort till mig. Jag satt och åt lite mat och snackade med någon och så kom hon bort och lent sig liksom över mig. Vad fan du menar med det där lesbogrejen? Jag tänkte, nej, men jag älskar lesbe. Det är det första jag går in på Djurborn. Det var inte stygt ment. När hon förstod jag och sa du har ett ansvar. Du sa en mikrofon, du har ett ansvar. Okej, unnskyld. Jag ville bara hylla dock. Det var den dejliga sexen dock antagligen här. Men nog om mig. Det är en bitteliten sång. Okej. I fall in love with a lot of the girls I see out on the street, especially the ones that make eye contact with me. Oh baby, it don't mean I'm gonna leave you. I fell in love with a girl at the grocery store simply because she gave me a look nobody gave me before. Oh baby, it don't mean I'm gonna leave you. Ooh, nothing like the love I have for you. With a lot of the girls I've seen within my dreams, for real or on the screen or in magazine. Oh baby, it don't mean I'm gonna leave you. Nothing like the love between